Risksentimentet har studsat, vi har en ny handelsvecka framför oss och kanske hittar vi köplägen i en aktie som pressas lite för mycket denna Cyber Monday. Det här är Börsfrukost, varmt välkomna. Det är måndagen den 1 december. Mitt namn är Elin Wiker och vid min sida den här morgonen Daniel McPhee. Tjena. God morgon, god morgon. Cyber Monday idag, som sagt. Vad köper du? På börsen låter det som att man ska köpa Yubico. Det är väl något som har sänkt priserna ordentligt. Och cyber security. Men i övrigt så är det nog köpstopp. Ja, men vi noterar också att Black Friday verkar ha gått väldigt bra, slagit rekord. Någonting som du har fyndat senaste veckan? Nej, jag har hållit igen där får jag ändå säga. Men det verkar som att det verkar vara riktigt bra tryck i detaljhandeln. Så får man väl se vad det blir för lönsamhetsnivåer när alla sitter och shoppar på nätet. Men det lär bli bra kassaflöden här i nästa rapportsäsong, tänker jag. Jag läste om att folk använder AI för att hitta presenter till sina nära och kära istället för att tänka själv numera. Ja. Jag själv då köpte vaccinerade mig. 20% rabatt tyckte jag var fantastiskt för någonting som man ändå behöver. Men jag tänker att vi ska prata om att vi får lite amerikanska konsumentrapporter i veckan. Ulta Beauty och så det är en skönhetsbutik, eller hur? Vi har Macy's, Kruger, en av världens största snabbmatskedjor förstår jag som. Ja, men precis. Det kommer en hel del detaljhandels eller konsument får man nog ändå säga. Både lite mer sällanköp, men sen får vi också en del techrapporter. Jag såg Snowflake, kommer även Salesforce. Så att, det är fortfarande så att på de här nivåerna så måste vi ju någonstans se att både så att säga, efterfrågan är på höga nivåer och vinsterna ökar. Och då är det alltid kul att få lite temperaturkänning på konsumenten i USA. Precis, det är kul att rapporterna fortsätter för annars kommer den här makrodatan emellan. Vi ska prata om det alldeles strax som brukar stöka till bilden. Men i övrigt kan vi väl blicka tillbaka lite på förra veckan. Det studsar rätt bra, Nasdaq upp 6%, Russell 2000 upp över 8%. Man brukar säga att det går fort i hockey. Detsamma gäller börsen, några reflektioner. Ja, men jag tycker ändå att det finns något form av rimligt i att om vi tänker att det som föder en uppgång är att det kommer in nya köpare i marknaden och man vill hitta den typen av exponering och visst man kan tycka att det är på höga nivåer, det håller jag med om, men om vi tar Nvidia som kom med sin rapport som ändå bekräftade någonstans att det går fortfarande på högvarv och de extrema investeringar de gör spiller ju ändå över in i ekonomin så att det var kanske mer att det kom från en oroande nivå och nu fick vi bekräftat att det här fortsätter. Jag tänker vi kan kika på en graf som visar Nasdaq 100 då och hur nära toppen vi är igen. Precis, och nu pratar vi som sagt om en vecka då, så att det kan ju vara tillfälligt att man vill in i exponeringen och sen ändrar man sig nästa vecka eller den här veckan kanske och då hittar du säljflöden istället. Ja. Så långsiktiga är vi på börsen. Typ så, men man måste väl också alltid få ändra sig tänker jag, det är inte så konstigt. Nej. Ibland är det bra att vända kappan efter vinden. Vi kan ju nämna att Asien utvecklats lite blandat i natt, där Tokyobörsen sticker ut på nedsidan. Det ser ut som vi går mot en negativ öppning här i Stockholm också. Anledningen då till att Tokyobörsen går dåligt verkar ju vara att den japanska 10-årsräntan har stuckit iväg lite och nått den högsta nivån på 1,5%. Och det är det högsta då sedan juni 2008. Vi kan också säga att vi har fått in en hel del makrodata. Vi får ännu mer den här veckan. Bland annat då inköpschefsindex från flera olika regioner. Vi har redan fått då Kina och Sverige. Ska vi börja med Kina? Hur såg det ut? Ja, precis. Det verkar som att både industridelarna och tjänstesektorn kom in lite svagare än väntat. Och då får man nog ändå jag tycker alltid det är svårt med den här typen av datan. Det är ju så mycket data, det är makro och det är Asien. Så att det är klart att för sentimentet kanske inte är det positiva hållet, men det är en punkt av alla så att säga. Ja, vi får ju också även KPI i veckan och jag tycker det är spännande att se om vi ser någon prispress då i eurozonen och i Sverige då. Snabb KPI kan nämna den svenska PMI-siffrorna från industrin som tar sig ett steg neråt från 55,1 till 54,6 och då så säger då Jörgen Kennemar som är ansvarig för den här analysen utav inköpschefsindex att svensk industri fortsätter att vara en expansiv fas även om tempot har bedarrat något. Samtidigt går återhämtningen fortsatt trögt i eurozonen. Sannolikt måste det till en starkare omvärldskonjunktur för att tillväxten i svensk industri ska ta ytterligare fart.
Det lät ju inte jättepositivt. Nej, precis. Och det är väl det som är så typiskt med att det är så otroligt många parametrar att ta hänsyn till. Jag menar, om vi får svagare data, då börjar vi hoppas på lägre räntor och då kan börsen fortsätta upp ändå, så att säga. Vi får även amerikansk PCE, inflationsmåttet då från september senare i veckan. Och det är ju lite spännande med tanke på Fed-beskedet som vi får i nästa vecka. Det var lite svängigt med vad man förväntar sig. Nu förväntar man sig 25 punkters sänkning, eller 90% då förväntar sig att det blir en sänkning. Jag tänker att börsen har ju öppnat. Vi ska kika upp på den, förutsatt att jag lyckas få fram rätt bilder här. Det verkar vara en negativ öppning. Precis, vi tappar vad jag ser här 0,6 på OMX30 och det är väl ganska sunt nu. Vi har ett par starka veckor bakom oss som vi pratar om och det är klart att snart ska man börja blicka in i 2026 och frågan är vad som ska driva börsen. Är det liksom konjunktur, är det räntor, inflation och helt klart så har vi liksom tagit ett steg upp redan här faktiskt under hela året sedan sommaren och några dagar där vi handlar neråt, det tycker jag är sunt. Jag håller helt och hållet med dig. Vi reagerar på att Surgical Science handlas upp med ungefär 3%. Det verkar bero på då insynsköp från en styrelseledamot där. Och sen så har vi Volvo Cars som har fått en köprek från Dagens Industri. Det har blivit veckans aktie, också upp 2,5%. Sen så har vi Norion också. Vad har hänt där? Om de har sålt en mindre kreditportfölj och det är egentligen bara för att justera eller liksom proaktivt se till att inte träffas av högre kapitalkrav eftersom att det är en specifik form av kredit med förfallna krediter. Så att bara egentligen en liten justering som inte ska påverka väsentligt. Och så säger jag att KRM handlas upp 4%. Det verkar komma lite positiva besked där. Precis. Ericsson tecknar 39 eller förlänger 39 000 kvadratmeter i Kista som där funnits en oro. Det här är en aktie då som, eller ett fastighetsbolag ska man säga, som handlas till 70% lägre än substans. Nu ska man säga att det är mycket skuld där så att själva rabatten på fastigheterna kanske inte är riktigt lika stor. Eller den är inte det, ska jag säga. Men så att det kommer man från låga och pressade nivåer, gärna utdömt, så finns det ju krävs det inte så mycket för att liksom höja det. Sen är det här till 2030, det är liksom inget enormt långt avtal så. Men det kanske minskar en del oro. Precis, lite tryggheten. Då jag reagerar på att det verkar vara defensivt som håller sig idag med Handelsbanken, Nordea och Swedbank då i toppen, precis som Evolution och Telia. Men vi ska gå vidare. Vi har pratat om att vi har ett bolag som man kanske ska stoppa i julklappssäcken möjligtvis. Kanske det kanske. Nivåer. Nederman, kära Nederman. Ja, precis. Om man lyckas hålla julklapparna i mer än 3 år kanske jag ska säga här. Men de har gått, de håller på med luftrening ska man väl säga i industrier så att all form av processstoff och så vidare. Och aktien har handlat svagt, men det här är en stor exponering mot USA. Det största affärssegmentet har haft det lite trögare tidigare i år. Den kan se lite dyr ut den här aktien på liksom historiska multiplar eller historiska vinster, men de har ett riktigt svagt Q1, alltså första kvartal. Och jag tror att det finns möjlighet att den här kan handlas upp. Jag tycker värderingen är nu korrigerad. Det är inte svårt att komma fram till 14-15 gånger vinsten nästa år, alltså 2026. Och det borde komma att trilla in lite större beställningar här nu som har skjutits på framtiden. Inte så långt ifrån lägsta nivåerna heller på den här aktien, eller hur? Nej, exakt. Och det här är väl varför man säger ganska volatilt när man ser så här. Det ska väl sägas, vad sa du, 5 år. Så att jag menar, man får komma ihåg någonstans att i grunden det här är ett lönsamt bolag. Skulden är inte särskilt hög. Det finns uppenbar strukturell tillväxt. Desto mer digitalt vi får både i liksom fabrikerna ökar ju lönsamheten och dessutom så tror jag någonstans att investeringsviljan känns ju ganska hög i USA och de har precis gjort klart sin egna eller utbyggnaden i USA. Så att jag tror att det här kan bli bra på de här kursnivåerna. Jag tänker vi ska kika på en bild som visar utvecklingen då med vinst per aktie de senaste 9-10 åren. Ja, precis. Det där är fram till 2024 eller från 2015 till 2024 och som man ser där mellan 2015 och 2019 så var det ingen så här enormt kraftig ökning men däremot väldigt konsekvent. Corona, det vet vi ju alla med pandemiutbrottet vad som hände och sen så studsade det tillbaks väldigt fort under nästa år. Sen har vinsten visserligen också i mild takt ökat varje år, kalenderår ska jag säga sedan dess. I år blir det ett svagare år på grund av det svaga första kvartalet. Jag tror att man kommer liksom gå tillbaka i den här takten kommande 3 år. Då får också upp multipeln och förhoppningsvis då även vinsten.
Man gillar ju vinsttillväxt plus en multipel expansion. Vi kan ju nämna också att Systemair inom lite grann samma sektor rapporterar ju på torsdag ett brutet räkenskapsår. Eller? Exakt, och då får vi, det är ju också luftrening och de är ju dubbelt så stora som Nederman och har också haft det lite tufft med de här fabriksinvesteringarna som har pausats lite grann. Och då får man faktiskt fram till sista oktober och då kanske man kan skvallra lite och se vad som finns även i Nedermans siffror där. Det blir spännande att se. Slutligen kan jag nämna att Electrolux har kapitalmarknadsdag på torsdag. Jag och Daniel tackar för oss den här morgonen. Tack. Och det var allt för Börsfrukost som sagt. Missa inte Börslunch 11:45 idag. Tack för att ni har tittat. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.